Rosa Kafaji, skön 5-0-seger sist. Comeback för dig. Berätta. Det kändes faktiskt magiskt. Som de flesta såg så låg jag för att jag var väldigt glad. Ja, det var faktiskt väldigt kul. Vad gick i ditt huvud eller vad var känslorna när du fick springa in och göra comeback? Helt ärligt, bara lycka och... ja, mycket, mycket lycka. Alltså jag kände bara, fan vad skönt att få göra debuten och kunna spela äntligen. Tanken var inte riktigt att du skulle få spela just mot Umeå, eller göra din comeback mot Umeå. Bara, när Robban sa till dig, vad tänkte du då? Ska jag vara ärlig, blev jag lite chockad. Eller han hade sagt till mig att jag kanske skulle få spela, men jag trodde typ inte det. Jag hade ställt in mig på liksom. Men såklart var det kul att hoppa in ändå och få några minuter. Mm. Om vi pratar om matchen i sig då, vad är dina tankar om den? Matchen i sig, vi vann 5-0 vinst, det var väldigt skönt. För mig, alltså jag kom in i matchen lite ovant, för mycket känslor tror jag ska vara ärlig. Jag var väldigt glad, så jag sprang bara runt som en yrhörna där, men ja, jag tror att jag kommer att komma in i det mer och mer så att säga, i tiden. Och lagets insats? Lagets insats är stabil tycker jag ändå, 5-0. Jag tänker att vi ska prata lite om tiden efter skadan. För du har gjort din comeback. Får troligtvis starta mot JTX imorgon. Men hur har tiden varit fram till nu? Jag tycker att tiden har varit bra ändå. Fram till nu. Det har varit bra. Så det har varit upp och ner. Det är ju en resa liksom. Det har varit en resa. Jag har haft dåliga dagar, bra dagar. Men jag tycker, alltså jag är bara glad helt att jag tagit mig igenom det och blir starkare och utvecklas som person som spelare. När du säger bli starkare, vad kan du sätta liksom bilder eller flera ord kring det? Jag känner att jag blir starkare mentalt för att det här var typ den största motgången jag haft i alla fall i min karriär. Och därför känner jag att jag blir starkare för att jag tagit mig igenom det. Vad har du fått för stöd på vägen och hur känner du i din form nu? Jag har fått massa stöd faktiskt, massa kärlek. Alltså på hela vägen alltså, jag har fått massa stöd från familjen, från vänner, från främlingar. Alltså bara väldigt många spelare, väldigt många människor. Härligt och det är skönt att ha dig tillbaka. Ny match imorgon i Svenska Cupen mot JTX. Vad har ni pratat om inför den matchen? Vi har pratat om att göra en bra match, att inte gå in med någon inställning att bara för att vi spelar allsvenskan och elitettan, att det kommer bli en lättare match. Alla matcher är viktiga liksom. Så att gå in och faktiskt göra en bra match och ge allt. Om du får drömma dig iväg, hur tror du matchbilden ser ut imorgon? Jag tror att förhoppningsvis så gör vi laget en bra match. Vi gör det vi har tränat på och det vi har pratat om. Och jag tror att vi kommer vara de mest bollförande. Så troligtvis kommer vi ha mycket anfall, så det är att sätta lägena. Ja. Så det kommer bli en tuff match, men om vi gör det vi har sagt att vi ska göra så kommer det bli en bra match. Då önskar vi dig och laget all lycka till imorgon. Tack så mycket. Tack.